kör vi upplösningen. Du kan titta in som får på E75 V5 eller vad just upp här. Björnsson får pryda sin guldhjälm med en guldkrona om han skulle vinna då med favoriten nummer 6, Furious Francis. Spåren biter ut bakom startbilens vinge. Han finns som tredje ekipage. Men nu startbilen accelererar. Det är 2000 för 40 meter. Två varv det handlar om. Fyra Hero Sjöhammar öppnar bra mitt i banan. Fredrik Karlsson långt utifrån. Åtta Anna Banker mellan hästar nummer 6, Furious Francis. Galopp in i en infektion Spirit Real. Favoriten Furious Francis nummer 6 tillsammans med blåklädde Björn Cooper. Och känner på fyra Hero Sjöhammar och det är ledarskiftet på gång där framme. Favoriten 6 Furious Francis till tätpositionen då tillsammans med Björn Goop som alltså kan ta tredje till taxering i V75-spelning. Där så tvåa finns med fyra Hero Sjöhammar. Luckor har blivit i Björn Avväg. Går det så fort? En 10,5 visar klockan. Men inte nämnvärd farten i läget. Tredje invärdet är City nummer 1 Paradise Run. Först i andra spår 8 Hanna Becker som har berättat i andra spåret där vi skickar motorspännen. Den är rödklädd här bakom nummer 5 i Nobel South. Men det är Björn Goop som styr och ställer i nuläget. Och ingen av konkurrenterna gör någonting. Han är löpglad väl där framme, nummer 6 Furious Francis. Som är på mitt sjukseger i karriären på 31 starter. Men som tar ett initiativ nu då, det är Jorma Kontio bakom nummer 2 Part 2. Grönas utav finske Risto Ajrax i den 1000 meter 14,8. Väldigt lugn fart där framme för favoriten med 6 Furious Francis som får styra och ställa som han vill. Långt ner från kön på berörden Kenneth House är ett avancemang med nummer 12 Research. Kenneth som kör i grönt och svart. Går som första häst i tredje spår. Får rygg att gå i när nummer 9 Slide So Easy går ut där framför. Men det är väldigt många meter att ta in på ledaren nummer 6 Furious Francis som går upp på loppsidan i ledningen och eldar på rejält där framme nu. Nu får de jobba konkurrenterna om de ska ta in det här på favoriten. Han höjer farten successivt nu Björn. 13,6, 1500 meter på favoriten 6 Furious Francis. Och det ser ut att ha blivit en ren och skär uppvisning det här. För när man går in i sista kurvan så leder han med femtalet meter i alla fall ner till fyra Hero Sjöhammar som ändå suger sig närmare här i sista sväng. Det är 6 Furious Francis som kommer att utmanas här utav med fyra Hero Sjöhammar. Övriga är distanserade och så galopperar favoriten galopp för Furious Francis in på upploppet och då är helt plötsligt fyra Hero Sjöhammar helt ensam på banan. Då är det Erik Adelsson som går mot kungakronan och Hero Sjöhammar har aldrig vunnit på V75. En härlig dag för både Hero och Erik. Favoritspelarna är nog inte så nöjda. Något märkligt var det med 6 Furious Francis som såg ut att gå mot segern i ganska klar stil mitt i den sista kurvan. Den hästen visst tappar stilen. Ja, det ser ut som att det var bra. Alla femmorna är jämlikt. Det var 14-8. Jag fick inte riktigt ihop det där. Men att han ville springa lite fortare. Precis. Och det vill han definitivt göra på bort- och långsidan. För att man upp en rejäl lucka till övriga. Och sen så... Ja, jag är svårt att förklara från sidan, men det var inte 100% intryck. Det kan ju vara så med hästar, om de tar i lite för mycket, att när man väl då ger dem fulla tummar så att säga, att de inte då svarar med att springa lite fortare, utan att man helt enkelt har tappat luften lite grann och istället blir det galopp då. Ja, och då är fyra Hero Sjöhammar ensam på plan, och du sätter dagens dubbel. Ja. Det var vackert så. Ja, får man vara nöjd. Hero Sjöhammar gör att Erik Adielsson tar sin tredje V75-seger för dagen. Vi har lite problem fortsatt med att redovisa grafiskt vad gäller resultaten för V75-dagens dubbel och så vidare. Därför pausar vi lite kort när vi kommer tillbaka. Har vi säkert fått ordning på den där. Och då pratar vi vidare om V75 idag. En bra stund kvar av V75 direkt. Hero Sjöhammar, den sista vinnaren på V75.